Hej och välkomna till en ny vlogg. Vi har lite ärenden som vi behöver åka och göra nu på morgonen. Jag ska hämta mina glasögon bland annat och sen så ska vi på IKEA. Så vi sticker till Väla nu direkt när de öppnar. Oh, fuck min axel! Förlåt. Alltså du kör som en tattare gör du. Vad ska du parkera? Men där borta. Ja. Det är ju, Synsam ligger ju där. Ja, ja. Vi ska faktiskt gå in på Synsam först för att jag ska ju hämta mina nya glasögon. Ja. Och de ska ju, man ska ju prova dem och så här så att de sitter rätt. Så att vi får det gjort först. Och sen så ska vi nu in och kolla på Ginas rekord bara. Se om de har någon t-shirt. För jag har presentkort. Så här har vi de nya glasögonen. Jättefina. Ja. De är ju bättre än de förra. Ja. Nu ska vi till IKEA. Köpa matlådor och kabellistor. Det är såna här matlådor som vi ska ha. Det är såna här som vi redan har. Men frågan är om vi ska ha, ska vi ha sånt här lock eller sånt. De verkar ju inte ha det locket. Jo, på väggen. Man får ta den här. Har du skrivit sådär? Ja, jag ska ner det. Hur många sådana här ska du ha? Fem. Fem typ? Ja. Ja, vi kommer behöva ha i skolorna då. Ingår locket med eller? Ja, måste ha lock. Ja. Jag skulle kunna köpa 10. Ska vi göra det då? För då är det ju 5 dagar. Ja. Det är 10 dagar. Och får du inte slå sönder dem? Nej, jag ska inte låta bli. För du har nog slått sönder 3 stycken. Så jag sönder en och det var bara jag tappade på. Så. Ska vi börja med 5? Vi börjar med. Det går att köpa mer. De är inte bara 9. Jag får slått 5 kronor. Ja. 2, 3, 4, 5. Du bara räknade upp. Lita inte på mig. Här är såna typ höst doftljus. Höstkväll. Trevligt. Och en sån där hade jag velat ha. Sån här te-grej. Och såna här skålar. Till typ att äta flingor i och sånt. Men jag tycker att där är ingen bra mellanstorlek. För den här är för liten. Men den här är för stor. Dessa här är ju jättefina. Och mjuka. Vad är det? Badlakan. Ja. Det var ju små också. Såna här ska vi ha. Så vi kan sätta fast nätverkskablen. Jag tror vi behöver köpa 2. Ja. De här är ju jättefina. Den var ju fin. Är inte detta en Calathea? Den var fin. Det var fint i vårt hem. Den var också fin. Så fin. Hej, så fin imorgon. Ja. Nu kan ni få en liten bättre view på mina glasögon. De är alltså typ rosa. Och guld. Ja. Vi ska faktiskt ta äta lunch nu. Vi äter typ det sista av matlådorna. Sen så behöver jag meal preppa igen. Jag ska även baka bröd idag. Men det gör vi lite senare. Jo, vi ska äta. Du kan också äta. Du har ju din matlåda. Du måste äta lite lunch. Jag tänkte faktiskt baka bröd nu, men jag vill hellre sätta upp de här listorna i taket så att vi kan få upp nätverkskabeln. Men som ni säkert vet så har vi ju den här som ligger här lite fint. Så nu har vi ju köpt de här listorna. Jag tänker att jag ska tejpa upp dem hela vägen här uppe
så får den sladden ligga i den sen. Varför klistras den inte fast? Fäster. Men vad fan, det är inget lim på den sidan. Kolla, det är inget lim på den. Kolla, det är bara där. Limrensan sitter fast på sidan. Nu har jag satt upp hela vägen. Man får vara lite försiktig när man drar de här remsorna, för annars ramlar de av hela skiten. Här på sidan som ni ser, här har jag satt jag en list som liksom går ner så här, så man slipper se sladden där på väggen också. Sen här i denna hörnan så får jag bygga ihop någonting. Jag vet inte riktigt, jag får nog kapa ganska många listor och typ sätta ihop på något sätt. För jag vill kunna stänga dörren också fast sladden går igenom, så jag vet inte riktigt, den får nog gå där nere för det är mer utrymme. Men alltså som ni kan se här, alltså man ser ju inte listan. Det är inte så att den, alltså om man inte vet om att den är där så tänker man ju inte på att det är en list. Så verkligen skitbra lösning om man behöver ha en sladd som behöver gå någonstans. Kolla så bra det blev. Alltså, man tänker knappt på den. Och det jag försökte tänka på när jag satte i sladden, det var att jag hade, där är ju siffror på den, text. Så att jag satte den texten inåt. Så att allting liksom går i samma färg. Och sen så går det en här längs med, som går in i här, kontoret. Och sen så kan man ju sätta fast denna hela vägen här sen. Vad gör du? Jag spelar Heroes of the Storm och streamar. Yep. Följ Sebastian på Twitch. Ja, yeah. twitch.tv/snake. Yes. Men ja, verkligen så himla bra. Och sen så går den ju ner här också. Jag ska faktiskt ta och sätta mig och redigera lite. För jag har lite redigeringsjobb att göra. Klockan är inte alls mycket. Klockan är 1. Hunnit jättemycket idag. Jag blev faktiskt helt färdig med vloggen jag satt och redigera. Jag tänkte egentligen bara sätta mig och göra lite så här små fix och sen ta resten ikväll. Men jag känner mig riktigt taggad på redigering, så jag blir faktiskt helt klar. Nu ska jag tömma diskmaskinen. Vi har ju alla matlådorna som vi köpte 5 stycken. Men de har ju de här klistermärkena på sig. Det är väldigt lätt att få bort dem genom att köra dem i diskmaskinen bara. Så går det oftast bara att dra av dem väldigt lätt sen. Jag ska börja lite smått på maten. Jag mealpreppar ju och nu har fått sätta en video där jag mealpreppade frukost, lunch och middag. Och det kommer jag göra varenda vecka. Men jag kommer inte filma det varenda vecka. Jag har inte tid. Jag måste hinna med att vlogga och sånt också. Och ibland så, ja,
kommer det ena i vägen för det andra. Så varenda vecka kommer ni inte få en meal prep video, men jag försöker att göra det så ofta som möjligt. Eftersom jag inte spelar in den här veckan så kommer jag göra vår middag idag och sen så kommer jag göra vår lunch imorgon. Men till middag den här veckan så kommer vi i alla fall ha korvstroganoff. Alltså det är så gott. Det är en av mina favoriträtter. Så jag ska börja med riset för att det får inte plats för mycket ris i riskokaren och jag behöver göra det två omgångar. Detta var faktiskt allt ris vi hade, det som gick i här. Så vi hade bara jättelite kvar här, så alltså jag trodde faktiskt vi hade mycket mer kvar. Men här bak så har vi har quinoa, svensk mathavre, så det kan man ju också ha till. Kanske kan blanda båda, kanske är gott. Himla gott. Mitt kaffe tog slut för några dagar sedan och mitt favoritkaffe är ju Zoegas Skånerost. Det är det godaste. Så hade vi en paket med kaffe här hemma. Jag tror jag fått det av mina föräldrar från ett annat märke. Men alltså, det är inte gott. Jag känner sån stor skillnad. Så jag var tvungen att köpa ett nytt paket med Skånerost. Diskmaskinen är klar. Och kolla så enkelt det är att bara dra av dessa. De kommer av jättelätt. Alltså jag var här inne. Vad är det för jävla lök? Det är väldigt synd om den här katten här ute, ja, för att hon är utestängd. Fast det är vi som är det egentligen. Jag har inte smakat det. Men jag tuggade inte på något. Var det gott med quinoa till? Det där quinoa? Ja. Det var jättegott. Ja, vad gott. Det var couscous. Nej, det är quinoa. Ja, det var jättegott. Du då? Nu så ska jag bara dra på mig lite andra kläder. Och så ska jag gå ut på en liten promenad. Hej då, Simba! Jag gick på en jättemysig runda. Så himla skönt väder. Jag har faktiskt inte varit ute och gått på en vecka. För att alltså, vädret har varit så tråkigt. Det har regnat varenda dag. Och det har regnat jättemycket. Och jag har liksom inte... Alltså jag har liksom inte så här orkat gå ut och bli dyngsur. Men idag var det jättefint väder. Och jag gick en runda som jag aldrig gått innan. Testade på lite nya vägar. Godmorgon! Vad är det här? Jag har precis gått upp ur sängen. De håller typ på
på och renoverar här. Jag kan höra borr och grejer. Alltså tänk om typ bara några veckor vid den här tiden, så här lite efter klockan 8, så kommer det vara typ helt bäckmörkt. Det kommer kännas jättekonstigt att gå upp och äta frukost och så kommer det vara jättemörkt. Jag ser inte fram emot det. Men det kommer vara lite mysigt för att jag, då kommer jag tända ljus när jag sitter här. Hon har tagit en mus. Alltså inte en riktig. En leksaksmus. Det är så sutt för att hon går alltid, jag har ju leksakerna i den lådan. Så går hon dit och sen så väljer hon någonting hon tycker är kul. Och så plockar hon upp det och leker med det. Och är jättegullig. Åh. Är den kul, Siri? Oj, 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 vad hon slåss med den. Jo, musjävel. Döda den, döda den. Jag är så himla omotiverad idag. Klockan är 9:20 nu. Och jag har bara legat här i soffan och kollat på YouTube-videos. Jag kom ju på att jag måste slänga in en maskin med tvätt. Vi har jättemycket mörk tvätt, så det kommer att bli en eller två maskiner. Så jag behöver verkligen få in det så att jag kan få lite saker att tvätta. För mina myskläder ligger i tvättkorgen nämligen. Jag skulle vilja ha dem. De är så sköna. Jag tänkte börja på lunchen. Och jag ska göra typ så här ugnsrostade tomater och vitlök. Så jag tänker att det ska vara inne i ugnen ganska länge. Ni får ursäkta ljudet från diskmaskinen, den låter jättemycket. Men jag har kokt pasta i alla fall. Och i pastan så tänker jag att jag ska i ricotta. Det här är bara experiment på den här måltiden. Jag vet inte riktigt vad det här kommer att bli. Nu ska jag ta ut de här tomaterna. De har ju varit inne i en timme nu. Jag ska försöka trycka ut den här vitlökssörjan. Mosa det lite. Då ska jag hova över det här pastan. Kolla så gott och krämigt. Och vi serverar det med lite rucola och sen även såna här mozzarella balls. You love the balls. I love the balls. Alltså, herregud. Gud vad jag är otaggad idag. Jag har typ inte gjort någonting. Åh. Alltså den här frisören är, åh, jag vill inte ens se mig själv. Men jag tänkte jag ska baka brödet nu. Jag ska baka vanlig form franska rostbröd. Som jag tänker att jag sen ska skära upp och frysa in. Så att vi har. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away. Place where we don't know. About to see the world in action. What we can be like. Tydligen så skulle man ha två format för att göra det här brödet. Och det har inte jag. Jag har bara en. Så jag tänker att jag typ, jag vet inte. Satan. Min lösning blev detta. Vi får helt enkelt se hur det blir. Det här ska jäsa i en timme. Jag hatar att baka bröd och bullar och såna här saker. För att jag hatar när saker behöver jäsa. Alltså jag vill liksom så här, jag vill bli färdig snabbt. Och nu ska jag liksom så här vänta en timme på det här. Egen bakat bröd och sånt här är ju asgott. Men jag önskar att det inte behövde jäsa. Här ligger hon trött än. Oj, oj, oj. Hej lilla björnen. Jag ska öppna här. Det är ganska varmt faktiskt. Fint väder idag. Sol och allt. Hej killaren. Oj, oj, oj. Oj, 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 vad långt hår. Oj, vad långt hår. Oj, oj, oj. Nu har det faktiskt gått en timme och vi ska kolla till brödet. Okej, då kör vi en liten reveal. Oj, jävlar.
Alltså det här blir ju bra ändå. Det är bara att det blir lite avlånga skivor liksom. Jag kommer faktiskt hela på chia från. Jag känner mig inte helt hundra idag. Jag vet inte. Jag har en dålig dag. Och jag orkar typ inte göra någonting. När ni inte har fått se så har jag bara suttit lite och kollat på vad jag behöver köpa för att renovera köket och sånt. Och suttit och räknat lite på hur mycket det kommer bli och såna här grejer. Sen så kollar jag även på till hallen, för att jag fick en liten tanke på om jag ska göra hallen först. För hallen är ju ändå det första man ser när man kommer in i lägenheten. Men då säljs tydligen inte den byrån som jag vill ha med på Ikea. Så jag får väl avvakta och se om det är för att den inte alltså finns i lager någonstans. Och det är därför de har tagit bort den. Eller om... ja, om den då kommer komma tillbaka senare eller vad som har hänt. För det är den enda jag har kunnat hitta som jag liksom så här tycker ändå ser okej ut. Och jag skulle vilja köpa en second hand, men det är så himla svårt för att det är så tungt och det får inte plats i bilen. Så det är därför jag känner att jag behöver köpa det på Ikea. Så det är liksom ett litet och jag kan bygga ihop det själv. Men jag har hittat färgen jag vill ha i hallen i alla fall. Och det är inte så himla mycket som ska göras i hallen. Det var därför jag tänkte att jag kanske kunde ta det innan köket. Men det blir ju lite svårt nu när byrån inte fanns. Mitt alarm ringde precis. Så dessa ska vara färdiga. Jäklar vad stor den där ena är. Men alltså det ser ju gott ut. Det luktar otroligt gott här. Det här ser ju så himla gott ut. Alltså kolla. Oh, alltså doften. Alltså det här brödet. Så himla gott. Jäkligt gott, jag typ mår lite. Alltså, jag känner mig så dålig. Jag tror nog jag håller på att bli sjuk eller någonting. För att jag mår illa och jag typ är jättevarm och mår inte alls bra och jag har inte mått bra på hela dagen idag. Vilket suger, för att vloggen har blivit jättetråkig för att alltså jag har typ inte ens orkat filma någonting. Jag har inte haft någon motivation till att göra någonting för att jag mår dåligt. Men jag tänkte i alla fall svara på en dagens fråga. Var hittar du inspiration till all mat du lagar? Oftast är det ju typ så här, alltså att jag ser att det är andra som lagar någonting. Typ om jag är inne på TikTok eller något sånt här. Och någon lagar något som ser gott ut, så försöker jag typ göra en egen version av det. Jag gillar ju ICAs recept. Gå in där och kolla. Sen brukar jag inte följa dem till punkt och pricka, för att jag vet liksom så här vad jag tycker är gott och inte gott. Men ofta är det så här någonting jag har sett och tycker att det ser gott ut, och så försöker jag återskapa det själv med saker som jag vet att jag tycker är gott. Smaker som jag tycker om och smakkombinationer som jag själv gillar. Men jag ska göra min hudvård här lite snabbt. Sen så ska jag faktiskt ta och krypa ner i sängen. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Även fast den här dagen har blivit väldigt tråkig. Ni får i alla fall ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Tvål i ögat. Hejdå. I watched him disappear like